välkommen till YouTube! Nu är det tredje gången jag kör igång där, för det blir ju fel alla gångerna. Nu ska vi se. Står jag åt syd? Ja, det gör jag. Vi ska visa upp lite coola commandblocks idag. Och jag har satt dem väldigt tight bredvid varann här. Och jag har tre stycken, men det är egentligen ett command. Men jag tror att de sätter ihop dem för att det blir för mycket commandblocks att reda på. Liksom i en, är de samma commandblock. Så det blir lite fordonsavsnitt idag. Ska vi se om de kommer in lite blöck här. Där kan vi dem. Och man måste köra det här commandset på difficulty 1 eller högre. Jag provade nyss också på difficulty 0 och det funkade inte. Så tredje. Sista commandblocket. Eller commandboxen kan man säga. För det är jättemånga commandblocks. Det är sjukt många. Så där, remote controlled car. Och då ser ni här att det blir lite knas. Det står 1111111 i chatten. Och det är då den. Den är det. Det finns ett fjärde kommando. Och allt det här hittar ni nere i videobeskrivningen. Då finns det då fjärde kommandot som man måste ändra om själv, tyvärr. Så. Men, då är det klart. Då ska vi se. Då har vi en liten bil här uppe. Nu funkar allting. Vad skönt att det funkar som det ska. Högerklicka på den här, get item. Och då får man då kommande. Och det är då en liten fransk 14-åring som har gjort det här. Jag skojar inte. Den 14-åriga kodar det här helt själv. Det är skitcoolt. Så, fuel och fuel minus ett, TNT. Det är inte den här TNT som vi ser här då. Just det, texture packet som används för att få fram de här grejerna finns också i länken som jag lägger ner. Det är en video på YouTube. Då behöver vi då coal för att vi ska få fuel till den här lilla bilen. Så ska vi bara spotta in det igen. Så där. Och då står det då fuel 2100. Så, ska vi köra ner den här bilen då? Vi kör ner den. Det är så sjukt att det funkar. Så vi kan köra iväg lite med den här bilen. Ska vi svänga med den? Ska svänga vänster? Vi kan köra slalom mellan slimeblocksen här. Jag fattar inte hur de har gjort det. Men det måste vara någonting med någon monster som sitter på. Och sen en hel drös den här. Vi kan stanna bilen förresten. Så kan vi titta. Game mode 3. Okej, det är en... en sån där, vad heter det? Ja, men då är det ju en custom-bil helt enkelt. För tar man bort texture packet så funkar det inte. Game mode 1 blir det. Vi kör vidare, in mot stan här. Nej, nu slängde jag ut den. Inte bra, så. 1, ska jag trycka. Nej, men jag slängde ut igen! 1, där uppe. Gassar vi in här mot stan. Jag vet inte, jag har inte provat vad som händer för man kör in i hus och sådär. Kanske kraschar, jag vet inte. Men det är kul, kan man sladda runt lite där. Ah, sväng! Okej, den åkte in typ. I huset. Men det är kul i alla fall att det funkar. Ska svänga in här då. Skriiip. Kör vi på Åsberg. Kom nu Åsberg. Nej. Ska vi köra upp här. Ja, det kunde köra upp där. Coolt. Och ner i vattnet. Det är bra att den tål vatten den här. Kör in i huset där ja. Så kör vi runt. Man kan även då bara snurra på bilen ifall man vill. Åt alla håll. Så det är coolt. Att det liksom är så enkelt att få igång en liten radiostyrd bil. Då kör vi! Det är kanske lättare att scrolla, kom på. Här kan jag sitta i timmar bara köra runt med den här bilen in i stan. Där är den. Den kör igenom allting. Ja, det är coolt. Kanske ska bygga en liten racingbana åt den här. Så vi bara låter den stå där så länge. Så ska vi se om vi kan ta typ några vanliga flaggor eller någonting. Vi kan ta blommor. Ta de här fina. Oxydaisy, det är fint. Då sätter vi ut där. Ska vi köra emellan här. Och så bara... Nej, det här blir inget bra. Måste jag ha en väg. Fast det tar för lång tid. Här ska vi svänga in. Och sen här. Här. Och sen ska vi svänga vänster. Så... Det ser vi nästan ut som en väg. Man kör här. Mellan de här bara. Så ska jag pröva! Pröva tjur! Nu! Fel knäpp! Fel knäpp du kör utanför! Skit också. Nu! Kör då! Nej! Varför stannar du för bilen? Dum! Är det slut på fuel kanske? Ja, då får man slänga på kol på den här bara i och för sig. Go! Oj! Go! Nej! Det är skitsvårt att köra! Men det går. Och det är huvudsaken.
Ja, vi ska direkt hoppa till nästa command-block. Och så sådär konstigt hopp igen. Så att vi ska trycka på ett nytt command-block här. Och då har vi fått Archimedes Airships. Kända från modpacken faktiskt. Som heter Archimedes Modships. Undrar varför det blir så här för. Jättekunstigt att det blir helt knös. Men det funkar i alla fall. Plupp. Plupp. Command-blocksen. Nej, det ska inte vara någon där. Okej. Okay. Då skiter vi dem. Det här är alltså flygande skepp som man kan göra själv. Och som ni ser här då i chatten står det: to craft an airship control panel, throw an iron block and a piston on the ground together. Men först tycker jag att vi ska bygga själva skeppet. Och ni som har sett hur det går till i Minecraft så vet ni säkert. Vi ska prova något säkert koncept. Vart har vi fence där? Först ska vi prova att bygga en typ... Vi kan bygga en låda här bara. Här blir skitbra. Så gör vi botten här. Sen gör vi då... Går runt här. Och då ska man sitta någonstans. Måste vara längre. Måste vara så här. Så det finns en mitt. Där vill man sitta. Så då tar vi då... iron block. Och pistonas. Och så slänger vi dem i varandra. Och då blir det en kontrollpanel. Så, nu vill jag ju flyga den här grejen såklart. För att det här är ju Archimedes chips. Så det bara högerklicka här. Och så kommer det massa item frames. Och då kan jag högerklicka på den här. Så sätter jag mig i den. Och då ser vi då ship controls. så det här är lite fult. Nu kan jag alltså åka runt med den här ifall jag vill. Så vi ska klicka på ascend. Så flyger man uppåt. Klickar man på descend. Så flyger man neråt. Så jag ska flyga upp lite mer här. Och sen trycker man på unanchored. Alltså man tar upp ankaret. Och då lossnar man. Och då kan man styra åt vilket håll man vill. Och där blev det ett stort hål av mitt skepp. Det var ju snyggt. Man kanske ska bygga det lite uppåt. Vad händer då om jag... drop anchor och så åker vi neråt. Under marken. Kommer det försvinna? Ja, då försvinner det. Nice! Det här är alltså en supergrävarmaskin samtidigt. Oj, nu kommer jag igenom marken där. Så där. Så försvann en liten del av mitt skepp också. Det var ju bra. An anchor. Flyger ut lite där. Så det, man åker dit, man tittar helt enkelt. Inte svårare än så. Nu ska vi inte åka in i command-blocksen. Så där, ska vi prova ett annat skepp. Vi kan drop anchor. Ska vi se om vi kan komma loss från den här. Så. Åh, det blir en hel. Nice! Undrar om vi kan ta bort den här säkert. Uninstall. Om jag bara tar bort den här då. Fick jag en till sån där. Jag tänkte att vi skulle göra typ ett riktigt skepp. En luftballong typ, tänkte jag. Men om vi börjar gräva så här uppe kan vi sätta den. Så har vi fens runt. Så här brukar vi typ en luftballong se ut, eller? Även det här finns också i beskrivningen ifall ni vill kolla på den här. Och sen är det typ ballongen här uppe. Vi säger att det här ser ut som en ballong. Det blir väldigt fyrkantigt, men... Hur sitter det här fast då? Sitter det fast med såna där? Ja, det blir nog skitbra! Så, och så sätter vi den där i mitten. Nice! Provar vi att flyga med den då. F5. Ascend. Ja, det funkar ju klockrent där! Det är förutom att fänsen blev jättekonstiga. Men det går! Flyga mot byn! Det går ju inte fort, men... Går ju långsamt. Kan man bygga något coolare med det här? Ska vi bli väldigt kreativa nu helt enkelt? Ta bort den här skiten här. Den här gick inte att ta bort. Nu. Vad ska vi bygga för någonting? Något äckligt. Något... alltså om jag inte skulle spela in så skulle jag bygga det snuskigaste jag någonsin kunnat gjort. Men det kan jag inte göra nu. Så vi tar och bygger... Kan bygga ett huvud kanske? Vi tar wool här. Då behöver vi ju... Vi kan ta vitt och sen kan vi ta svart för konturen där. Vi kan göra väldigt enkelt vitt huvud med typ svarta ögon och svart mun bara. Var sitter ögonen då? Typ där, ja. Måste mäta ut avståndet bland dem. Nu blir det inte... Minecraft-huvud är ju fyrkantigt, men nu blir det lite rektangulärt istället.
Det här tror jag ser ganska kul ut. Så tar vi då munnen här. Och så tar vi ögon där. Och så, ja, det här blir väldigt, väldigt, väldigt simpelt. Och så ska vi då flyga. Det blir ju typ som han, skurken i Mario. Bowser, han flyger in och så här i någon kopp av något slag. Det här blir skitbra. Det här blir en gast. Åh, det skulle man bugga egentligen. Bugga. Om jag hade haft den lite längre upp så kunde jag byggt tentakler under den här. Kan ta bort de här. Så blir det lite avrundat. Så där. Då slänger vi ut den där då. Så, och så flyger vi iväg med gasten. Se om jag kan se. Nej, jag ser inte så mycket med ansikte där. Unanchor. Ascend. Nej, drop anchor. Ascend. Upp. Upp. Det står massa konstigt i chatten. Undrar hur högt man kan komma. Då vågar jag inte kolla nu, för det kommer ta 100 år att komma upp. Se vart det är nu då här. Men det är kul. Så det här tycker jag är kul. När de tänker efter lite. Jättehögt. Hackigt. Men det funkar. Så jag kör in i den här nu. Då kommer hela skiten krascha antagligen. Vi ska prova. Det kommer sluta funka. Det är ju när kommandboxen inte finns där längre. Du kan skicka ut kommandon. Men det ska bli riktigt intressant att se vad som händer. Om spelet kraschar, då är det ert fel. Kan man svänga lite grann bara? Ja. Nu då! Nu kör vi in i den! Åh nej! Nej. Ja, den fortsätter. Nej, nu. Där gick den sönder. Okej! Okay. Det är coolt. Då har vi tittat på två stycken fordon. Jag har inte kollat upp en tredje faktiskt. Men jag skulle kunna göra det lite snabbt nu. Så får vi se ifall det blir den eller inte. Så håll ut! Yes! Då var vi på sista saken nu då. Och det blir en väldigt enkel och dålig bil. Ja, mycket bra. Vi sålde in det bra. Den är jätteful. Och den svänger skit. Den ser jättedålig ut. Och ja, det är en bil helt enkelt. Så vi kör! Machine is fully assembled. Get items! Då fick jag då en clay, jag fick en obsidian och jag fick en armor stand. Och då ska man sätta dem på varandra bara, som jag vet. Plupp, och så plupp! Så var det en bil. Och det heter en car. Vi sätter lite längre bort, för jag vet att den är lite konstig. Så! Där! Jättefint! Vart sätter jag mig i den? Det är typ en minecart här. Hur? Där! Okej! Ni ser ju hur ful den här är. Och så ser jag att minecarten vänder sig också efter det här. Den här, jag ska se om man kan ta game mode 3. Så kan vi se att den är gjord av två armor stands, tror jag. Måste ha varit mer. Ja, det är massa här under, ja. Det är klart det. Alltså det är lite... Jaha, det är för att jag har texture packet på. Jag ska ta bort den här remote car-grejen jag hade på. Så där, okej. Okay. Så det är massa... ja, vad heter det? Armor stands. Ska vi se, är det med game mode 1? Så. Men vi ska testa att köra den här om jag bara kommer in igen. Så. Och då trycker man på speed för att öka farten. Det finns tre farter. En jättekort, eller jättelångsam menar jag. Lite snabbare och... Vänta nu. 0,01 är ju det långsammaste. 0,1 borde vara okej i alla fall. Så vi trycker start! Ta 0,5. 0,5 är bäst. Okej. Så för att svänga, då tittar jag bara ditåt. Och du ser hur fult det här är. Det är så jävla dåligt. Men det kanske är kul om man bygger en liten racingbana med den här och kör. Jag vet inte hur många man kan ha inne samtidigt. Och om... vi kan prova om det går att spåna en till. Om det går att köra fler på det här samtidigt. För att... där. Jo, men det här måste ju gå, va? Nej, då rör sig alla, precis. Men bara den jag sitter i vänder sig om. Eller? Ja, då körde bara en liten stund. Ja, ah, skitsamma. Det är en skitdålig bil i alla fall. Jätteful är den. Men det är kul att de gör sånt här. Den här bilen finns också i videobeskrivningen att hämta. Vad händer ifall jag kör in i kommandblocket? Åh, ingenting. Åh, jag är så död. Ska du få slimesera? Ska jag ta er? Tack så mycket för att ni kollade på det här.
Ni får jättegärna ge videon en tumme upp. Och ifall ni vill kika in dem så finns, som sagt, alla commands finns i videobeskrivningen. Så får ni jättegärna lämna en kommentar också. Vi kommer ses imorgon, som vanligt. En video på dagen, tills jag får ont i magen. Och mitt schema finns i videobeskrivningen. Hej då på er!